Varför namn gavs Ahlus Sunna och al-Jama'a? Just namnet Ahlus Sunnah och al-Jama'a. Ahlus för att de håller fast vid profeten Sunna, i det inre och i det yttre. Och al för att de är enade på grund av profeten Sunna. Och de splittras inte. Med detta sagt så måste vi enas om det som profeten och följeslagarna var enade om och just därför namngavs de, Ahal-Sunna och al-Jama'a, för att de höll fast vid profeten Sunna och enades kring det.